bagare Bengtsson här i stan. Han har bakat en krokan. Alfabetet är en förnulig sak som börjar från början och slutar där bak. Det börjar med A och det slutar med Ö. Nu måste vi fara. Adjö, Kanadjö. Det börjar från början och slutar där bak. Vad kommer där emellan? Vad kommer där emellan? Jo, här kommer Agare, Bagare, Bengtsson, Cecilia, Daniel och Ellen, Filip, Gabriel och alla de andra förstås. Nu måste vi fara. Adjö, Kanadjö. Adjö. Bagar Bengtsson här i stan, han har bakat en krokan. Fyra rum och ovanpå, där har bagaren en vrå, där han sover på en plåt till klockan två. Bagar Bengtsson här i stan, han har bakat en krokan. Fyra rum och ovanpå, där har bagaren en vrå, där han sover på en plåt till klockan två. Bagar Bengtsson här i stan, han har bakat en krokan. Fyra rum och ovanpå, där har bagaren en vrå, där han sover på en plåt till klockan två.